Just det. Snyggt. Fy fan. Jävla myrjäder. Ja, vad ska man säga nu? Jag är dyngsur. Och trött. Ja. Men jag skjuter en fågel. Hej, välkommen till Hunting Family. Det här är Rasmus. Idag ska vi skjuta en fågel på riktigt den här gången. Det är bara för att jag är med. Ja, det är bara för att Rasmus är med. Häng med! Skjuta den! Kom! Kom. Vad sa du? Det här är du. Ja. Ja, men vi går ner så och så följer vi det där hållet sen. Ja. Ja. För de lyfter verkligen bara de där 5 meter bort. Ja, men vi berättar lite grann vad som hände. Vi kom ner på en myr. Yes. Och sen sprang... Såg du en fågel lyfta? Jag såg en fågel lyfta. Sen så sa jag hej Joel. Då sa du, då började du vinka så här att nu kommer en det är någonting här. Så jag går upp i anläggning, du går upp i anläggning. Så springer Diesel fram och stöter upp 3 stycken orrar. Jag skjuter bom på 2 skott först och sen på 3:e skottet så får jag en träff och fågeln går ner. Diesel, kolla här! Kom då, vännen. Tog den vägen då? Då går vi fram, kallar in hunden och försöker få honom att nosa på fågeln. Det gick inte bra. Ja. Ja, duktig killen! Jag var beredd du då, ifall han skulle lyfta. Den filmar nu, så bara håller. Okej, okay, yes. Nej. Diesel nosar lite grann på fågeln. Sen lyfter den och flyger iväg. Oj då, han sa ju. Och precis innan där så har jag gett kameran, den som ni tittar i nu, har jag gett kameran till Rasmus. Varpå Rasmus drar upp bössan och gör en one-hand-skjutning och får ner. Snyggt! Ja, det var det sjukaste jag har sett tror jag. Nej. Det är sjuka, sjuka saker. Ja. Bra jobbat, Rasmus. Ja, bara snurra på huvudet som vanligt. Så. Yes, he's there. Snyggt. Fan. Jävla myrjäder. Bra jobbat. Det är jätteblött. Men jag fick ju fågel. Ja, grattis Rasmus. Tackar, tackar. Det är fan min första. Ja. Tror jag. Jo, det är fan. Det är det första förutom kråkor. Ja. Bra jobbat. Ja, fy fan, vilken jävla myr har gått i alltså. Ja. Ja, bra skjutet Rasmus. Yes. Och dåligt skjutet Joel, som vanligt. Han är med Joel och jag. Jag håller på. Får inte kolla på YouTube och fika det. Woffe och Toft, stäng av. Ni har, er fika är slut. Gå och jobba. Ge er iväg.